Redo? Filmer? Ja. Välkomna! Förlåt. För att göra kokt osaltad kyckling med broccoliträd så behöver man då alltså kokt osaltad kyckling med broccoliträd. Ja, men då är vi klara. Det här är 7 druvor. 9 av 10 unga svenska tjejer säger att de har fått en sämre självbild på grund av modeindustrin. Vi säger, det räcker nu. Vi är 3 tjejer som alla har modellkarriärer bakom oss. Och i den här serien återvänder vi till branschen för att bli modeller på nytt för Kari Trå. Fast med fokus på att ha roligt och må bra istället för, ja, den andra skiten. Och på vägen vill vi säga fuck you till modeindustrins osunda ideal för alla svenska tjejer. Yep. Jag är på väg till en restaurang. Jag vet att vi kommer äta tvivelaktiga dieter som förrätt. Som jag tror att alla vi har blivit ombedda vid något tillfälle att äta. Och sen så kommer vi äta riktig mat. Hoppas jag. Kan vi inte tända lite ljus? Jo. Vi kommer gästas av Ellen Bergström som är en bloggare och skådespelare. Som varit mycket uppmärksammad för... Ja, men att hon har tagit upp liksom ämnen som kroppsideal och sociala medias press på kvinnor framförallt. Hej! Helt ärligt nu, vad tycker du om blomman? På tallriken? Det känns lite cheesy kanske. Jag gick ju på en diet som var liksom 500-600 kalorier per dag. Och det är ju liksom ingenting. Det är en slags belöning för en själv när man går ner i vikt och för... sin agentur. När man har de rätta måtten, då blir man ju accepterad och omtyckt. Man vill ju vara omtyckt. Det här måttet är omöjligt för mig att nå. Mina höfter är för breda, mitt ben är för brett för att uppnå det här måttet. Så... Välkommen! Hej, vad har ni hittat på? Är det bra? Jag följer dig på Instagram. Mm. Jag är ju, det kan jag erkänna. Jag såg en bild när du la ut på dina celluliter. Mm. Vad var tanken bakom det? Men jag har gått, alltså ända sedan jag typ var 15 år så har jag mått dåligt över hur jag ser ut. Eller speciellt min rumpa då, att jag hade celluliter liksom. Mm. Så lägger jag upp den här bilden, hur jobbigt den är. Och hur osexig folk kommer tycka att jag är. Det var de tankarna som gick i huvudet liksom. Mm. Och så gjorde jag det. Och sen så var det liksom, folk bara, men så där ser ju alla ut liksom. Mm. Och det var riktigt befriande faktiskt att bara få göra det. Jag säger inte att man inte får lägga upp så här fina bilder på sig själv. Men att man ska tänka efter en extra gång innan man lägger upp saker och ting. Varför lägger jag upp den här bilden? Hela samhället i stort är väldigt liksom utseendefixerat och kroppsfixerat. Mm. Men just i modellvärlden är det väl taget till det extremaste. Mm. Spännande. Nu kommer våran förrätt här nu. Som du ser, eller så är det kokt osaltad kyckling med broccoliträd. Och så har vi då 2 grapefruit. Här har du ett äpple, bomull och vindruvor. Det här är väl det som man äter under en dag när vi har modellat. Men alltså, chilla Gunilla, har ni ätit bomull? När jag bodde i Milano så var det många tjejer som doppade bomull i light saft. Du kan doppa hela så att den blir så det blir som en boll liksom. Kan du klämma? Ja, precis. Så jag som jobbar inom vården tänker att det fastnar i tarmarna, att det är väldigt skadligt för kroppen. Ja. Men nu går jag och frågar om det finns lite bröd. Alltså här ligger ju ett majsbröd i alla fall. Där, hej! Skulle jag kunna få lite bröd? Men hur mår man då när man äter på det här sättet? Jag mådde ju ingen bra. Alltså jag hade ju ingen mens på säkert 2 år. Nej. Jag tappade håret. Alltså det enda man tänker på är ju vad man inte får äta eller... Är jag stor nu kommer jag gå upp i vikt om jag äter äpplet. Jag var ju på en agentur faktiskt här i Sverige. Och då berättade jag det för dem. För de bara, du behöver komma in lite liksom, i måtten. Och då berättade jag för dem, fast jag har haft ätstörningar förut. Så för mig är det ett väldigt känsligt ämne. Och då säger de, vi kan sätta en diet på dig om du vill. Så de har ingen empati för någonting. De skiter fullständigt om jag sitter här och har ätstörningar eller inte. Alltså nu är jag hungrig på riktigt. Vrål, hungrig, verkligen. Ja, med. Ska vi ta in den riktiga maten? Ja, det tycker jag. Ja, det gör vi. Bort med det här. Hjälpa till? Nej, det går bra. Och ner kastar ljuset. Sådär. Så här är en oxtartar med vitlök, rödlök och sikron. Här är en liten slider. Så spännande.
Sen har ni blåmusslor och chorizo på brun alg med riven parmesan. Alg? Ja, precis. En brun alg. Det... Vilken färg är den? Den grön. Faktiskt. Tar du den nördiga blomman bort? Så vi når. Så långt fick den gå. Det handlar ju inte om att säga att det är fel att vara smal eller att det är fel att vara större, utan det handlar om att man måste sluta anmärka på folks kroppar och placera folk i fack. Man måste ju bredda idealen. Låt allas kropp vara deras egen kropp.